Там Алек! І в цих дисполіція. Я на пробу ставлю, на мене. Vi har haft flera bränder i restauranger och butiker, bland annat i en libanesisk restaurang på gågatan. Så många av de här attackerna riktar sig just mot muslimska och arabiska mål. Ja, de är modiga. För att inte säga dumdristiga. Ja, vad ska de göra då? Hålla sig inomhus? Nej. Men att gå i grupp så där kan ju vara lite provocerande för folk. Ja, men vi har ju religionsfrihet i Sverige. De har rätt att ha sin slöja. Ifrågasätter du den rätten? Absolut inte. Vad skulle du säga om Ebba i receptionen kom i slöja? Ja, jag skulle tycka det var... konstigt. Lite udda kanske. Framförallt om hon kommer fråga om vår jämställdhetsplan. Du har svårt att få det att gå ihop, va? Vad menar du? Att kvinnor är beredda att gå så långt för sin rätt. Ja. Nej, men jag tycker det är lite komplicerat. Hur gammal är du? 62. Jag har sagt åt honom att ni ska komma. Mm. Men ja, han har fått lite lugnande medel, men han är jättemedtagen fortfarande. Så att jag vill inte att ni stannar för länge. Nej. Hej. Hej. Ledsen att vi stör, men jag skulle vilja att du tittar igenom namnen på den här listan. För även kvar i byggnaden. Skicka förstärkning. Skicka förstärkning. Polis! Ingen rör sig. Journalister.